250. Fan, du har fallit ner där. 25. 60. Höger 5 i vänster 6. 350. Och håll där. Och höger 3. Höger 3. 60. Och vänster 1. Och vänster 1 här. 30. Höger 4 till vänster 3. 20. Och höger 3 nu på 2. Och vänster 3. Höger 3 plus lång 20. Och höger 3 lång nu på minus. Nu på minus 60. Här nu på den. Och vänster 2 plus 80. Och vänster 3 60. Höger 1 plus. Höger 6. Vänster 3 plus hinder in och ytter. Åh, vad jävlar det tål där. Höger 3 plus. 400. Höger 2. 80. Vänka ner. Läs upp. 80. Gå på inorna här. Bra. Vänster 3. 80. 80. Höger 2, 40. Höger 2 här, 40. Höger 2 plus. Akta däcket. Höger 2 plus här, 200. 250. 200. Höger 5 här, 60. Och höger 5 i vänster 6. 350. Bara håll i. Höger 3, 60. Bra. Vänster 1. 30. Höger 4. Till vänster 3, 20. Och höger 3 nu på 2. Vänster 3. Och höger 3 plus lång, 20. Och höger 3 lång. Nu på minus. Nu på minus 60. Och vänster 2 plus 80. Och vänster 3 60. Och höger 1 plus 300. Höger 6 och vänster 3 plus hinder in och ytter. Höger 3 plus 400. Och stå på. Mål va? Ja, det är mål nu denna. Höger 2 här. Ja då. Höger 2. 30 och vänster 1. Vänster 1, vänster 1. 80 på mål.